Hej! Jag heter Patrik och är barnskridskoledare i Friluftsfrämjandet. I ett par små korta klipp så hade jag tänkt att vi ska gå igenom hur det är att lära barn att åka skridskor. En viktig poäng med isen är att visa att den faktiskt inte är så hård för barnen när man ramlar och slår sig. Nu ramlar ju de från en lägre höjd såklart, så att det gör inte så ont på dem. Men samtidigt så ska vi försöka undvika att de blir rädda för isen. Därför så brukar jag försöka också att ramla. Och ett bra ögonblick för det är när de ändå ska öva på att få ner rumpan och böja på knäna. Då kan man ju säga åt dem att ner som en köttbulle. Böj. Det är som att själv ramla. Då ska man försöka att ha fötterna kvar i isen. Så att man inte skär någon annan och gör illa någon. Tack för idag. Tänk på att det är viktigt att visa att det inte gör någonting om man ramlar. Det kanske är läskigt att som vuxen ramla och man tror att man ska slå sig. Men visa att det är okej. Så böj på knäna tills ni ramlar bakåt och visar att det är okej. Titta gärna på de andra klippen som handlar om utrustning och hjälm och skridskor, men också om grundposition, hur man ställer sig upp och hur man tar de första stapplande stegen. Lycka till!